Läkemedelsbolaget Camurus stiger tvåsiffrigt på börsen efter positiv studiedata från deras kandidat mot obesitas. Och tredje kvartalet visade på fortsatt hög lönsamhet, stark tillväxt samtidigt som man sänkte intäktsprognosen för helåret. Och med mig för att prata mer om detta har jag med mig Fredrik Tiberg, vd på Camurus. Välkommen till EFN, Fredrik. Tack så mycket. Ja, idag kom ju topline-data från er fas 1B-studie inom obesitas med er månatliga semaglutidformulering CAM 2056. Och det här var ju bättre eller likvärdig effekt än veckovis behandling med Novo Nordisk Wegovy. Och hur ska ni konkurrera på obesitasmarknaden? Ja, först ska jag bara säga det att jag är oerhört nöjd med data och det ser väldigt attraktivt ut. Jag tror att det är en intressant produktprofil. Konkurrera med Novo Nordisk är inte avsikten med det här, utan vi har ett antal olika scenarier som vi går efter. Och nu nästa fas blir att starta nästa studie och utveckla produkten så att vi har den redo för en registreringsprogram så snabbt som möjligt. Och sen kan vi titta på konkurrensfrågorna senare. Och data i högsta doserna, där var biverkningarna något mer problematiska och allvarliga. Innebär det att ni går vidare med de lägre doserna i nästa fas? Nej, det var inte så, utan det var i princip bara den högsta initieringsdosen som var väldigt aggressiv. Och det var ju poängen med den här studien att vi vill titta på tolerabilitet och se så att vi körde ända upp till 15 milligram i studien och vi ser möjligheter att ytterligare öka exponeringen. Men vi hade en väldigt aggressiv initiering, vilket var tanken, och vi hade överlag väldigt bra tolerabilitet. När du pratar om, tänker du att man titrerar då istället? Att man går... Ja, vi har ju en väldigt snabb titrering i studien med två veckors doser. Och där är ju koncentrationerna väsentligt högre, men på grund av hur vårt delivery-system ger blodplasmanivåer på ett mer gradvis sätt så fick vi otroligt bra data utav det. Och det var bara den högsta initieringsdosen som gav lite mer biverkningar gastrointestinala. Och i början av sommaren så slöt ni ju samarbete med Eli Lilly. Ett otroligt historiskt, får man ändå säga, stort avtal. Och det här handlar om 4 substanser från Eli Lilly. Kommer det här potentiellt kunna konkurrera då med ert egna projekt av 2056? Alltså det här är en enorm marknad. Vi pratar ungefär i år 500-600 miljarder kronor. Det finns många olika områden inom subområden. Jag tror att det man ska se det här som är mer att vi validerar teknologin för GLP-1-kandidater och även den typen av samarbeten vi har med Lilly, och så får vi se var det går någonstans. Men det är en jätteintressant situation naturligtvis. Och förra veckan så lanserade ni med er kandidat Oxiisa för subkutan månatlig underhållsbehandling av hormonsjukdomen akromegali. Hur har efterfrågan sett ut inför lansering? Vi har fått väldigt positiv respons på produktprofilen naturligtvis, och vi har haft en antal patienter i Tyskland som står på behandling. Och faktum är att vi har fått de första ordrarna redan nu, så att det är positivt. Jag tror överlag att responsen är väldigt positiv. Och förra året så fick ni ju bakläxa eller ett CRL från FDA. Och det här var då samma kandidat, dock inte kopplad till er kandidat, eller säkerheten kanske är värt att understryka. Hur har processen fortlöpt där med inskickande av ny ansökan och när kan vi förvänta oss ett potentiellt godkännande datum? Det är viktigt att konstatera att det fanns inga anmärkningar kring vår produkt på något sätt. Vi väntar på att den här kontraktstillverkaren får sin inspektion gjord, och sen med det så hoppas vi att allting är klart för att skicka in. Så att någon gång under november, december är väl avsikten. Och tidigare är ju bättre, och vi har sagt också att vi tror på ett godkännande eller PDUFA-datum under första halvåret nästa år. Och varför förlängs Sorrento-studien? Hur ska vi tolka detta? Det här är då inom Oclais, eller det vill säga med Oclais inom gastroenteropankreatiska neuroendokrina tumörer, så GEP-NET. Det visar att patienterna är stabilare än vi hade kunnat förutsätta baserat på den patientpopulation vi har. Vi har ju en population med mer avancerad sjukdom än tidigare studier, och jag tolkar det bara som positivt eller neutralt. Och neutralt det vore ju om kontrollarmen ger bättre resultat än förväntat. Så att vi ser det, och det är självklart så att det leder till en viss fördröjning, men det får man vara nöjd med.
Och om vi ska ta tillbaka till, ni har precis rapporterat tredje kvartalet förra veckan. Hur kommer det sig att ni sänker intäktsprognosen för helåret men ni behåller samtidigt vinstprognosen? Ja, det är en intressant fråga. Det visar ju på finansiell disciplin kan vi säga. Vi har sänkt lite utav våra utgifter, framförallt i USA då, i samband med förberedelserna för lanseringen. Det har varit en del. Och även på den kliniska fronten så har vi kunnat anpassa situationen till den intäktsprofil som vi har haft på senare delen av året. Och ni nämner svagare försäljning även utav Brixadi, er kandidat mot opioidberoende i USA, som skäl. Men vad är orsaken bakom detta? Handlar det om minskad efterfrågan eller tidigare lageruppbyggnad? Det handlar väl egentligen om helårsresultatet. Man kan väl säga det positiva är att Brixadi har ju kommit igång ordentligt här nu i både slutet på andra och tredje kvartalet. Så att det finns ingenting som ser negativt ut just nu. Men däremot så är ju hela amerikanska hälsovårdssystemet lite i turbulens. Det kan man väl säga lugnt säga. Men nej, jag ser ändå att det är en positiv trend i data nu och vi hade ju absolut den produkten som växte snabbast på amerikanska marknaden. Både under andra kvartalet och tredje kvartalet så att det ser bra ut tycker jag. Sedan nämner ni ju även en försening i samband av en milstolpesbetalning. Eller man är osäker kring tidpunkten här. Handlar det mer om en förskjutning över kvartalen för försäljningsmilstolpen till er partner Braeburn? Vi har sagt att det finns en risk för en fördröjning av utbetalningen av milstolpsbetalningen. Så att absolut, det finns en möjlighet att den skjuts in i 26 men vi ser ingen risk att den inte skulle komma till till liv. Och något som många undrar, det är ju, ni sitter ju på en ordentlig kassa på 3,5 miljarder drygt. Många är nyfikna då på vad ni ska göra med pengarna. Handlar det om förvärv eller är det utdelning eller är det återköp? Vad är näst? Ja, absolut så är vårt uttalade fokus förvärv och strategiska förvärv som passar vår kommersiella profil just nu. Både i USA och Europa. Inom vad till exempel? Ja, det kan vara inom CNS-beroendeområdet. Det kan vara inom endokrinologi, nischonkologi. Vi jobbar med ett antal olika leads och det kommer när det kommer brukar man säga. Men det är inget fel att ha en kassa i det här läget. Minst sagt. Tack Fredrik Tiberg för att du gästade. Tack så hemskt mycket.